han känns ju livrädd. Han ser nu inte rädd ut. This is what a breakup face looks like. Hej mina kära små disktrasor. Nej men vem har vi här då? Vem har vi där då? Och vem har fått en fucking fästing på nacken? Jag ska inte göra något speciellt idag egentligen. Jag tänkte bara att jag skulle visa er mitt nya liv. He does not approve. Han bara, it's a trap. Hur som helst, jag hade tänkt att jag skulle bara visa lite min lägenhet. Eller inte min lägenhet, men lägenheten som jag får låna nu fram till augusti. Typ. Okej, vi börjar. Ifrån början här då. Ja men det första man ser ett kök här då. Här är då en hall och kök i samma rum. Och där är jag och ni. Fint litet badrum. Väldigt simpelt. Och sen här då är då allrummet. Jag älskar när det är lite så här kryp in känsla. Att man har lite allt på samma ställe. Jag tycker hon har gjort det här så jävla fint. Det här är verkligen svensk influencer inredning. I love it. Jag hade aldrig kommit på att kunna göra så här. Alltså jag hade aldrig i mitt liv kommit på bara, jag ska hänga en gardinstång där och sen ska jag ha fisknät och sen ska jag ha lampor. Jag tycker dock det är jävligt fint. Alltså det är så här, hon har liksom lagt så här, satt upp bilder på sig själv och kompisar. Alltså jag vet inte, hon är verkligen så här. Hon som bor här är verkligen the perfect student. So yeah, this is me och det här är en tvättkorg. Jag funderade länge på vart hon hade tvättkorgen. Jag har faktiskt tvätttid idag as we speak om en timme. Och en timme har tvätttid. Oj. Sen måste jag åka över till Skogal med honom. Alltså få min brorsa hjälpa mig att ta bort fästingen, för jag har aldrig gjort det förut. Jag har aldrig haft en fästing på mig själv. Och jag har aldrig haft ett eget djur som har kunnat ha det. Eller ja, jo när jag var liten. Men då var det ju inte jag som tog bort fästingen. Då var det för fan, vad fan håller du på med? Excuse me sir. Anyway, jag tänkte för först och främst att jag ska göra någonting åt det här. Så att ni slipper se mig helt fucked up. Så jag ska göra någonting åt det och sen så ska jag fixa tvätten. Ja men hejsan. Hej. Åh lilla älsklingen. Ja du är så fin. Men jag måste hitta din fästing igen. Alltså jag såg den. I saw it. Where is it? Jag kände, alltså jag såg den och kände den i morse liksom. Vad fan? Singo, vad har du gjort av din fästing? Singo. Han bara, what are you doing? Nu ska jag, ja, jag ska göra någonting åt this. Och sen så, ja, vi ses snart igen. Hej då. Right. Singo. Ready? To go! Nu ska jag bara boka om min tvätttid för att, ja, klockan 1 är snackarna happen. Jag vill få bort den här jävla fästingen på honom. För de ska ju inte sitta kvar för länge, helst. Åh, oh, han har varit så jävla less på mig senaste, alltså nu när jag satt och gjorde mig i ordning. Han bara, hallå! Han har gjort så där för han bara, really? Kom igen! Alltså när han kissar, grejen är så här. Singo har precis lärt sig att typ lyfta på benet när han ska kissa. Men grejen är att han kan inte tekniken riktigt än. För att han liksom, han tar upp benet så här och sen så successivt åker det ner igen. Vilket gör att han oavsett vad pissar på sig själv i slutändan ändå. Så att det, alltså Singo, om ni undrar... Han sitter inte löst i baksätet utan han har ett bälte, jag vet inte om ni ser. Så jag sätter fast honom i bältet och hakar fast den i hans sele liksom. För att det går ju inte att ha en bur i den här bilen för att det är inte en kombi. Thank God! Nu har jag haft körkort i... What the fuck, jag har haft körkort i typ 7 månader. Nej, vänta! November, december, januari, februari, mars, april, maj, juni. Wow, jag har haft körkort i 7 månader. Snart är det första året alltså då avklarat på min prövoperiod. Fy fan vad jag, oh my god vad stress jag får att det är prövoperiod. Alltså, minsta lilla man typ så här, om man skulle råka nysa i bilen och polisen skulle råka se det. Så som, ja men körkortet, roit för fan. Saker som stör mig i trafik, mina kära vänner, här kommer de. Saker som stör mig, nummer ett. Den här jäveln framför mig som kör i 40 på 70. Har du bråttom eller Bente? Ja det har jag. Sluta köra så jävla långsamt. Alltså folk som kör omotiverat fucking långsamt. Sak nummer två som jag stör mig på, som han här bak borde ha lärdom av. Och nej, han bakom mig är inte så jävla illa. Det finns faktiskt folk som är värre. Folk som verkligen slickar arslet. De kör liksom en meter ifrån bilen framför. Och man bara, men alltså vill du dö? Bromsar jag nu så gör du det. Säger jag bara på en gång. Nu ska jag köra om den äckliga jävla Saab. Vad fan
är problemet med er som ligger så här nära bilen framför er? Vad fuck håller ni på med? Alltså är ni är ni på riktigt självmordsberägna? För det är verkligen precis det det verkar som. Alltså snälla ni som kör bil eller överhuvudtaget ett fordon där ute, håll ert fucking avstånd! Om jag skulle få en krona för varje gång jag har blivit irriterad på någon i trafiken så skulle jag vara så jävla rik. Jag skulle vara jokeboy liksom, ärligt talat. Det finns ju sådana situationer där jag kommer in och ska svänga i vänster. Det är typ en korsning, eller vad fan man ska säga. Alltså det kommer en och ska köra ut från en utfart, fattar ni? Det ska komma en och köra ut från en utfart, ut till vänster. Så att han hamnar på samma fil där jag står redan, för att jag vill svänga till... ja, jag vill också svänga till vänster in där den personen kommer ifrån liksom. Alltså det är så svårt att förklara. Men jag kan visa er, alltså jag ska visa ett alternativ. Jag ska visa ett alternativ på sån väg. Men det jag menar mer eller mindre är att folk som inte har företräde tror att de har företräde och bara kör. En gång var det en kärring som var liksom typ lika gammal som fucking Titanic som körde så. Man bara okej, jag kan ha lite överseende för att hon tog ändå körkort typ 1902. Helt ärligt talat så tycker jag verkligen att man borde typ efter en viss... Alltså om man har tagit körkort för typ 60 år sedan så borde man typ ta om det. Alltså jag tycker verkligen att man borde... få ta om det, för att trafikreglerna ändras typ hela tiden. Kolla den här vägen som kommer här nu. Nu ska jag in vänster här. Nu har jag företräde före den bilen som är här till vänster. Jag ska först vänta på de bilarna som är förbi här nu. Men hur som helst, jag ska vänta på att de här bilarna, för de här bilarna som kommer här har företräde både för mig och han som står här till vänster nu. Nu har jag företräde. Men en gång när jag stod i den här korsningen, jävlar nu dog ni, så fick den bilen som stod där för sig och köra före mig. Och jag bara alltså, dude, what the fuck. Men det var i den korsningen som jag upplevde det. Och där var den kärringen som var så jävla fucking gammal. Och då blev jag så här: okej, på hennes tid så var det typ vänstertrafik i Sverige. Så att alltså, jag tycker verkligen, alltså jag fattar inte varför man efter typ... Jag fattar inte varför man inte typ 50-60 år har haft sitt körkort så pass länge, varför man får ha kvar sitt körkort eller utan att ta om det, för att det måste man ju för fan göra. Ja, så gulligt. Kom och hälsa på här. Man ska ha den där pinnen. Nej, det är svårt att svänga med telefon. Hi. Nu är jag tillbaka hemma. Igen, i mitt lilla krypin. Jag tycker typ det är en lyxlia liksom. Bara överhuvudtaget att bo själv. Jag känner inte nödvändigtvis att jag måste bo i liksom värsta stora lägenheten för att vara nöjd. Utan den här lilla lyan räcker gott och väl för mig. Jag måste torka av hans tassar för han har lite problem med sina tassar. Han har haft problem. Så han har väldigt typ så här irriterade tassar. Han har haft röda tassar och haft problem med det länge, så ringde jag typ motsvarigheten till Kry fast för djur, alltså typ Vetthemmet tror jag de hette. Vilket jag typ var asnice att det finns, för att jag alltså så här, fan, jag tycker det är så drygt att man måste boka tid och så måste vänta i flera dagar. Absolut inte sponsrad, I fucking wish, för det var inte så jävla billigt kan jag säga. Hur som helst då, så det jag skulle göra åt att hans tassar var så där irriterade och röda och typ, ja, jag vet inte, svamp. Jag tror, vi gissar på att han har fått någon slags svampinfektion av något slag, jag vet inte. Men känsliga tassar han i alla fall. Och då så fick jag lov att köpa först det här schampot som heter Cinco Seb. Cinco behöver Cinco Seb. 2 gånger i veckan i 2 veckor. Och sen så fick jag även en spray som var mot typ så här åtstramande lotion som bidrar att upprätthålla den naturliga hudbalansen. Och som ger en snabb känsla av friskhet. Den tar jag på hans tassar. Och den här har hjälpt jättemycket mot hans röda irritationer. Och den ska jag ta 2 gånger om dagen i en vecka. Och jag har faktiskt inte tagit det på honom idag. Så jag ska göra det nu, tänkte jag. Singo, din lilla prutt, kom hit. Var tar vi sprayen? Nej, stopp. Vad fan ställer jag den då? Säg inte att jag måste typ spola tillbaka. Säg inte att jag måste kolla på klippet här nu för att veta vart jag ställer den. Alltså, mitt minne, hallå! Här. Han var liksom röd ända upp i, men kan du, han var liksom röd ända upp i, liksom ända här typ. Så.
Oj, nu kommer man få sitt sprätt. Jag kommer inte bli mätt på det här för 5 jävla öre. Det är liksom lite korv och bruna bönor. Alltså, för att jag åt det igår så blev det lite över. Men jag gör pommes frites också i ugn. Och så äter jag det med curryketchup. Oh my god, om ni inte har testat det förut. Alltså, för alla som gillar typ så här söt, starka såser. Typ som sweet chili sås, då lär ni älska denna. Och, alltså jag har den som dipp för mina, vet du, pommes frites. Det är så fucking gott. Jag kan typ leva på det helt jävla ärligt. Jag kan leva på pommes frites, curryketchup och den här. Yes. Jag gör mest den här videon bara för att jag vill visa er typ hur jag bor nu. Och hur jag kommer bo den här sommaren i alla fall. Och lite hur jag, alltså bara så här, det är så här kommer vara för mig nu. Jag kommer bo här ett tag. Och vad fan ska jag göra av alla grejer som jag hämtar från Malmö sen då? I don't know, bitch. Så att jag ska bara kolla på typ Modern Family, käka mat. Och sen blir det väl typ inte mer med det. Alltså, jag vet inte fan vad jag ska göra så här. Alltså, jag har verkligen, det regnar ute idag. Så det är inte så jätte. Det är inte jätteparty. Oh fuck, jag har ju för fan. Jag har ju för fan tvätt. Oh my god. Nämen. Jag kan inte tvätta dig, Cinco. Alltså, oh my god, varför har jag bara svarta kläder? Det här är helt sjukt. Också en jävligt nice grej är att man liksom får typ tid. Alltså, jag kunde ju inte tvätta idag typ klockan 1. Och då fanns det en till klockan typ 4 istället. Hade jag fortfarande bott i Malmö där jag bodde förut så hade jag liksom fått vänta 2 veckor om jag inte hade kunnat tvätta. Ursäkta, men vart fan häller man i typ tvättmedel och sånt i den här? Singo, what the fuck ska jag göra? Vart fan häller man i så? Jag fattar ingenting, jag kör på den gamla för att den här var alldeles. Alltså vad fan? Den är helt, det är så här touch, själva fuck. Alltså, ursäkta mig, jag är född på 90-talet, jag kan inte sånt här krimskrams. Ja, men det är född 94 om man tror man är typ 40, men okej. Men vart häller jag i? Men stäng dig då den hora, alltså, oh my god. Swear to god, I'm going to fuck you up. Men alltså, vart häller man i tvättmedel? Det finns ingenstans man gör det. What the fuck, dude? Ja, skitsamma, det finns ju en tröja. Jag kör mörk tvätt i den här istället för jag fattar absolut ingenting. Hjälp mig, är det någon som vet? Är det någon som har en sån här tvättmaskin som vet hur fuck det funkar? Jag fattar ingenting nu. Ja, skitsamma. Fuck you. Ska vara så jävla svårt. Måste de göra så jävla? Måste de göra nya grejer så jävla jobbiga? Den här andra sidan är ju typ från 1912. Nu ska jag ner lite igen om 20 minuter, ser det ut som. Så ja, let's go. Let's go back. Varför har jag på mig jeans? What the fuck? Why would I do that? Like why would I do that? Ni kanske undrar how I'm holding up. Alltså hur det känns, hur jag mår. Med tanke på att jag la ut en video här för bara någon dag sedan. Där jag berättade att jag och min pojkvän har gjort slut. Det är så konstigt, jag och min pojkvän har gjort slut. Han är ju inte min pojkvän längre, så vad säger man då? Vi har gjort slut, vi gjorde slut. Jag och Erik. Den dagen då jag spelade in den videon hade jag gråtit hela den dagen. Och jag tror jag behövde en sån dag där jag bara, så här. För nu... Nu är det inte lika jobbigt längre. Alltså det är verkligen inte. Alltså, det känns fortfarande att det är en jävla omställning. Liksom, och det känns fortfarande att det är så här. Jag känner liksom att fan vad sjukt. Och tänka att han inte är mitt liv längre liksom, på samma sätt. Nu är jag on my own. Men jag tycker det är så fruktansvärt. Jävla skönt att vara. On my own också. Jag är ju sån som person som verkligen uppskattar min egen tid och vill vara i fred liksom. Alltså det är så här, jag känner lite heartbreak på samma sätt som jag gjorde för bara några dagar sedan. Nej, men så att ni vet det, I feel fine. Jag är inte ledsen alltså längre. Det kommer väl att gå. Alltså varannan dag är bra, varannan dag är dålig. Alltså ibland kommer det och bara fy fan vad drygt alltså så här, men jag känner verkligen ingen större sorg längre. Dock så när jag åker dit ner igen för att hämta resten av mina grejer,
då tror jag att det kommer komma tillbaka. Och då kommer jag verkligen känna att det suger igen. Så. Oh, jävlar, mina på fritt. Holy shit. Hur länge har de varit hänga nu? Säg inte att de är helt hårda nu. No. Nej, men med det sagt så vill jag bara säga att I'm fine. Och all good things come to an end. Alltså, så är det ju. Det är ingen som har sårat någon liksom. Det bara funkade inte. Och det tog slut bara av den anledningen. Hur som helst har inte jag så mycket mer att säga idag. Alltså det är liksom, det är så här, det är så här jag kommer bo nu ett tag. I en liten lya med Singo. Och just det, förresten, det är många som frågar bara om Singo, om jag äger honom nu. Alltså nej, det gör jag tyvärr inte. Vad fan. Alltså grejen är så här, jag har föreslagit för hans matte flera gånger att jag kan inte köpa han liksom. För att jag passar honom så pass ofta. Hon behöver ju passa ganska ofta och sådär liksom. Då tänker jag att ja, men alltså, är det inte bäst för mig om jag tar honom då? Men då, nej, hon vill ju såklart gärna ha honom. Det fattar jag, för han är typ världens bästa hund. Så att jag klandrar henne väldigt klart. Inte för att hon vill ha honom, det är ändå hennes hund. Alltså det är väl klart som fan man inte bara ger bort. Hon älskar ju honom förmodligen lika mycket som jag gör. Så att jag menar, jag förstår att hon inte bara vill sälja honom sådär. Men han fyller ju ett år här nu i oktober. Och kanske typ några månader efter det så är väl tanken att vi kanske ska para ihop honom med en tik. Och då är tanken då kanske att jag ska ta en av hans valpar, framtida valpar. För jag vill ändå ha en del av honom. Om inte jag kan få honom så vill jag i alla fall ha hans valp. För jag är såhär, jag är för connected till Singo för att kunna bara köpa en helt ny hund. Alltså det är som att jag skulle nu typ träffa en ny kille, fattar ni? Det skulle vara så här, det skulle vara typ fel. Det skulle vara jättefel. Jag kommer åka tillbaka till Skåne den 10 juli. Eller 9 juli blir det till och med. För det är någonting som heter Hästveda marknad. I Hästveda, alltså typ i närheten av Hässleholm. Som jag har liksom typ växt upp på. Alltså jag går på den marknaden typ nästan varje gång. Det är tradition för mig att åka dit. Jag ska åka dit med min brorsa. Och då är tanken att jag ska lämna tillbaka honom då. När jag ändå är i krokarna. Och hämta mina grejer ifrån min gamla äckliga fucking lägenhet. Åh, varje dag kommer suga. Speciellt när jag inser också att jag måste ta med mitt vinterdäcken till bilen. Oh my god. Hur som helst så kommer ju Tova att hjälpa mig att flytta tillbaka grejerna. Hon hjälpte ju faktiskt mig att flytta grejerna härifrån till Malmö. Då för typ 2 år sedan cirka. Hon kommer hjälpa mig att flytta tillbaka de grejer som jag inte får plats med i min bil. Och då så kommer Bertie vara här hos mig lite grann. Det ser jag ändå fram, alltså jag ser ändå fram emot det. Jag ser ändå fram emot att få bort mina grejer ifrån Malmö. För jag är så, oh my god. Jag ser fram emot att få bort alla mina grejer från Malmö. Så att jag liksom så här, verkligen kan garantera mig själv att jag har ingenting kvar där. Jag behöver aldrig mer fucking åka dit. Men så nu vet ni i alla fall en liten update om hur jag lever och hur det ser ut. Och hur jag mår och ja, om Singo och om breakupet och tvätten. Inte för att ni bryr om tvätten då, men tack förresten för all respons som vi fick på den förra videon. Alltså ni är, you are my loves of my life. Alltså det är såhär, jag känner verkligen så länge jag har er, who the fuck needs a guy, ärligt talat. Men tack så jättemycket i alla fall för att ni finns och för att ni, fan vad cheesy det här blir. Ni finns alltid där och det känns fantastiskt. Jag vet inte vad jag har gjort för att förtjäna er faktiskt, helt jävla ärligt. Så att det känns fantastiskt. Det känns helt bedrövligt fantastiskt. Fan vad crusty mitt läppstift ser ut. Hi, I sucked some dick for dinner, you want some? Hur som helst så hoppas jag i alla fall att ni får ett förträffligt fint sommarlov. Och jag hoppas att de flesta av er har gått på sommarlov nu. För er som inte har det, det kommer. Okej, okay, have patience, det är snart är det där. Så hoppas jag att vi alla njuter av sommaren. Nu hoppas jag faktiskt att det blir lite varmare snart också. För nu har det varit liksom runt 17 grader. Och typ så halvdant väl. Alltså vad fan är detta? Anyway, mina kära vänner, vi hörs snart igen. Glöm inte följa mig på Instagram och Snapchat. Oh, just det, by the way, Snapchat är helt fucked up. Jag fattar inte vad det var som, herregud. När Snapchat och typ Facebook, alltså det var så jävla många sociala medier som bara kraschat totalt här. Det är totalt balla ur. Och det har fortfarande inte recovered riktigt. Så att jag vet inte. Jag vet inte ens om ni kan se alla mina stories. Alltså jag vet liksom inte, jag litar inte riktigt på Snapchat just nu. Singo ska säga hejdå. Hej. Hejdå, vi ses och gör farväl. Godnatt.